Jag skulle säga att basen av studentlivet i Linköping är ju centrerat kring ditt program. Och där får du en väldigt enkel ingång i studentlivet. Men det behöver inte vara exklusivt program man är involverad via, utan vi har ju typ 150 studentföreningar på LiU och de kan vara stört nischade. Alltså det kan vara Harry Potter-kunskap eller att man är med och bygger en racingbil. Det kan vara att man byter sticklingar eller har case-kvällar inför arbetsintervjuer. Det finns liksom vad som helst som är ditt intresse, så finns den föreningen. När man kommer till universitetet första gången, liksom, man är ny student, det är svårt att hitta balans mellan livet och studier och allting däremellan. Men jag tror också att det är det viktiga. Studenttiden är en kort tid man har i livet med möjligheter att leva i den här låtsasvärlden som vi lever i, som är liksom en egen liten stad med campus och vi har matbutiker och gym och man blir som en liten familj. Och det här är verkligen någonting man ska ta vara på, tror jag, för att också orka med studierna. Man måste ju ha en balans av sånt som ger energi och sånt som tar energi. Att vi har jättemånga drivna studenter som vill engagera sig i studentlivet. Och det ger en verkligen så mycket tillbaka. Jag har varit engagerad i alla möjliga olika delar av läkarprogrammets studentliv. Läkarprogrammet och alla andra program här har ju någonting som kallas en sektion. Och sektionen är ju där som alla studenter på det programmet är medlemmar. Och den är kopplad till studentkåren. Och sen så har man massa olika utskott. Och jag har varit med dels i mottagningen av nya studenter och arrangerat den. Och det är jätteroligt att få träffa alla nya studenter som kommer hit. Sen har jag varit festerist också. Och festerier, de arrangerar fester. Här i Linköping har vi något som kallas kravaller. Och på kravallerna så är det krav på overall. Och alla olika program har varsin over. Liksom. Sen har jag suttit i lite styrelser. Varit väldigt aktiv i liksom den demokratiska processen bland studenter. Och få påverka riktningen. Så möjligheten att engagera sig är verkligen det som jag har tagit med mig. Tyckt var viktigt. Man dansar, det är viktigt, och man hänger med alla sina polare och framförallt man får möjligheten att interagera med alla andra studenter som man kanske inte pluggar samma program som eller har gemensamma kurser eller sådär. Så vi har ju 5 stycken kårhus som det heter i Linköping, och det är lite istället för nationer kan man säga. Kårhusen ägs av ett företag som alla studenter är ägare till, så att det liksom, det finns bara till för att skapa ett fett studentliv. Och på de här olika kårhusen så kan det vara kravaller, och då är det krav på overall. Man måste ha på sig sin ove eller frack som vi har på läkarprogrammet. Och när man kommer dit så är det liksom fet fest, många dansgolv. Någonting som jag blev förvånad över när jag kom till LiU var att varje fest som är på helgen när det är kravall så är det en fet artist. Som hade jag varit i Stockholm eller Göteborg och skulle se den här artisten så hade det kostat liksom 500 spänn. Här får du inträdesbiljett till en fet fest, träffa alla dina polare och se den här artisten för typ 100-150 spänn. Nej, men alltså sök hit. Linköping är verkligen en så fet studentstad. När jag pratar med polare som pluggar i andra städer, framförallt större städer, så blir de liksom chockade när de hör att det är konstant varje dag i veckan. Om du vill hitta på något så finns det någonstans att gå. Det finns någonting som händer studentmässigt. Och att ha liksom ett eget litet campus som är som en egen liten stad där det bara är student, student, student. Det är fett. Oj. Det är en så himla bra fråga. Jag har så många minnen som jag kommer ta med mig från att ha varit student här. Och så många vänner. Och det är väl det som, om man bara ska liksom koka ner det till vad jag tar med mig. För jag har svårt att välja en konkret situation. Men att få med mig alla de här människorna i mitt liv som jag aldrig hade träffat annars. Och inte bara folk som man pluggar med i klassen, utan genom att ha varit engagerad. Att få ha kommit ut och träffa engagerade studenter som är drivna och vill genomföra saker från andra program. Som kommer från andra bakgrunder, har andra ambitioner i livet, tycker om andra saker. Men man har något gemensamt som för en samman och har gett mig vänner för livet.
Och det tycker jag är helt fantastiskt. Jag var ju som sagt engagerad i festeriet på läkarprogrammet. Och då är det många aktiviteter som är just mellan festerier på olika program. Så man får den möjligheten att träffa så många andra studenter. Och jag hade ett ansvarsområde som var ansvar för öl och barer och dryck och servering på alla evenemang. Och alla andra som var ansvariga för samma ansvarsområde då på de andra programmens festerier. Vi skapar liksom ett eget litet gäng och vi brukar åka på en resa varje år fortfarande. Det är liksom 4 år sedan nu, men vi ses fortfarande och det är fantastiskt.